Vad har du gjort här idag? Jag har besökt högskolan i Skövde. Det är ju en viktig del tycker jag för mig som är högskole- och forskningsminister att få besöka lärosätena runt om i Sverige. Och idag var det högskolan i Skövdes tur. Så ja, jag fick vara med på den här rektorstalet i Götasalen. Det var spännande att få vara med där och bli lite intervjuad. Och sen har jag träffat hälsovetenskapen och studenterna, sjuksköterskestudenter. Och nu också dataspelsutveckling. Har naturligtvis passat på att träffa studentkåren och fackliga företrädare också tillsammans med rektor och lärosätesledning. Så det var en bra dag. Mm. Är det något speciellt som du tar med dig härifrån? Men jag visste ju redan innan att högskolan är profilerad när det gäller dataspelsutveckling och det tyckte jag var väldigt spännande att se hur långt man har kommit och hur framstående man är och vilka olika användningsområden det finns. Det är också kul för jag åker faktiskt till Bryssel på fredag och då kommer vi ta beslut om en ny KI-grupp som är det kunskap- och innovationsgrupp inom det europeiska forskningsprogrammet som just ska hantera kultur och kreativa näringar. Och det kanske är ett spännande sätt där man kan få hem lite forskningspengar till högskolan i Skövde när det gäller dataspelsutveckling. Sen tycker jag att det var väldigt roligt att se hälsovetenskapen där man också är väldigt duktig här i högskolan i Skövde och se sambandet mellan liksom digitaliseringen och sjuksköterskeutbildningen var det ju där jag fick titta på. Och det här känns det som att man, ja, det måste vara spännande att få vara student här helt enkelt.